Hej! Jag tänkte ladda upp en gammal video, eller som jag gjorde för ungefär ett år sedan. Det var för att Sven Melander, om ni känner till honom, han laddade upp någon video på sin sida om havremjölk. Där han sa shit som till exempel det här. Vad fan är havremjölk? Och så talar vi om för människor då, för människor är för jävla godtrogna och säger att vi ska inte dricka vanlig, riktig komjölk för att den är ju till för kalvarna. Och på det viset då så försöker man utrota Sveriges mjölkbönder. Och det här? Riktig mjölk, kall eller i kaffet, det är jättegott. Och det ska man dricka och det har inte ett jävla dugg med kalvarna att göra. Och jag tänkte att det skulle vara kul att göra en slags parodi på hans video. Och samtidigt informera om vad som faktiskt händer med djuren i mjölkindustrin. Så då gjorde jag det. Och då försökte jag såklart prata skånska. Och jag vill bara säga att jag älskar skånska. Så alltså den här videon är inget hån mot skånska dialekten. Jag älskar, jag tycker det är skitsexigt. Men ja, bara så att ni vet innan. Och så vill jag bara passa på att säga att jag och Alex ska iväg och vandra nu i några veckor uppe i fjällen. Så jag kommer inte kunna ladda upp några videos. Eller jag är ganska säker i alla fall på att det inte kommer finnas någon möjlighet att ladda upp några videos när vi är och vandrar. Men om det går så kommer jag försöka. Vi planerar att komma tillbaka någon gång i slutet av augusti. Så ni får ha en fortsatt bra sommar allihopa och jag hoppas att ni gillar den här videon. Hejdå! Havremjölk? Vad fan är det? Varför ska vi hålla på och utvecklas och gå framåt och testa nya grejer? Nu säger de att vi ska dricka havremjölk. För att komjölk, nej, den är till för kalvarna. Vi ska inte ändra på oss. Vi ska fortsätta dricka vår vanliga, riktiga komjölk. För det är jättegott. Och det har inte ett jävla dugg med kalvarna att göra. Ja, förutom den lilla detaljen att kor måste ju bli dräktiga och föda en kalv för att ens börja producera mjölk, precis som andra däggdjur. Kalven separeras från mamman direkt efter födseln på mejerigårdar runt om i Sverige. Om det är en ekologisk gård däremot, ja då får kon och kalven vara tillsammans i hela 24 timmar innan de skiljs åt för alltid. Och så fortsätter det. Korna föder en kalv en gång om året för att hålla mjölkproduktionen hög. Om kalven är en hane så dödas den för kalvkött. Om kalven är en hona så kommer hon användas som mjölkproducent med upprepade dräktigheter, födslar och separationer tills hon slaktas runt 5 år gammal. Men komjölk, det har inte ett jävla dugg med kalvarna att göra, nej. Komjölk är till för människor. Precis som hundmjölk är till för apor och hästmjölk är till för kaniner.